Hej! Här kommer det lite tips kring akrylfärg och kommer att börja med lite teckning. Och ska man måla så är det bra att teckna med ritkol för att ritkolet tas upp av färgen och det blir liksom inga blyertsstreck som kan blöda igenom så småningom. Kolet är jättebra, ett jättebra sätt att teckna. Det kan man också teckna ljus och skuggor med. Så det kommer bli lite kring teckning och så kommer det bli en hel del kring hur akrylfärg funkar. Och vi kan ju ändå när vi ändå är igång ta lite kring perspektivet. Så jag ska göra ett ganska enkelt landskap här. Och då kan man tänka sig att man kan tänka sig en horisont. Det här är så långt bort man kan se i bilden. Där himlen möter hav ungefär. Och saker som är små i bilden längs den här linjen, det är liksom det blir en liten stad här borta. Så, det gör små hus bara så här. Det här är liksom bara någon skiss. Där. Ja. Och är det ett enpunktsperspektiv att man sätter ett kryss där så kan man tänka sig att alla linjer kommer att gå in till det krysset. Så skulle jag sätta in en väg här, då skulle den alltså se ut så där. Och så blir allting mindre och mindre. Och skulle jag teckna in någonting här, vi sätter ett stort träd där. Och då nästa kommer ju alltså lite längre in. Det är alltså lite mindre. Och så kan vi ha något löjligt litet träd där borta. Ja, det här är min bild. För jag vill visa lite ljusperspektivet. Men det är samma sak kan man göra med himlen. Om man inte vill göra så platta moln kan man fundera på att moln har en ovansida och en undersida. Ungefär som att man lägger dem i en låda. Sådär. Och så kan man då börja fundera på att molnet ser ut så här, så. Och så har det en undersida. Då kan jag skugga den undersidan. Nästa moln, som kanske ligger här borta, har också en undersida. Vill jag rita längre in här så kan jag tänka sig att jag har en undersida där. Så blir det lite mindre. Ligger det där. Så gör jag ett moln här uppe också. Och så tänker man hela tiden ovansida och undersida. Längre och längre in i bilden. Och akrylfärg, jag har lagt upp mina färger. Jag kommer att behöva grundfärgerna, en gul, en röd, en blå, någon typ av brun är bra att ha också. Nu finns det bara en sienna här inne, men den får väl duga. Och så en vit. Med de här färgerna så kan jag blanda alla färger. Jag har plockat fram mig lite olika penslar. Man tar vad man har. Ska vi se. När jag blandar färg, så med den vita kan jag göra alla färger ljusare. Och vi kan ju börja med någon typ av himmel då. Och jag tar ultramarin i det här fallet. Det spelar egentligen inte så stor. Så ser man om man kan göra en ljusblå färg. Gör alltid så, plocka färg därifrån, lägg där, plocka den färgen, lägg ovanpå. För att blanda saker i mitten på paletten. Så du inte blandar sönder alla färgerna med en gång. Längst in i bilden ska vill jag ha det ljusast. Så här inne vill jag att himlen ska vara riktigt, riktigt ljus. Där himlen möter horisonten. Och så kan man se liksom att färgen, ritkolet, plockas upp av färgen. Det kanske blir lite mörkare av den, men det är ändå så att jag kan liksom måla på här. Jag vill ha det ljusast längst ner. Och ju högre upp i min bild jag kommer, ju mörkare vill jag ha tonerna och himlen. Ska vi se om jag lyckas få något perspektiv på det här. Det hade varit jättesmart. Och målat himlen först och tecknat sen. Men det har vi inte riktigt tid med. Så. Och så ser jag till så att den blir ljusast längst ner. Så vill jag att himlen ska bli ytterligare lite mörkare högre upp. Där. Och redan nu kan man se att det blir ett avstånd in i den här bilden. Det behöver inte bli så jämnt heller. Men det viktiga är att jag tar mer och mer av min blåa färg. Så kommer jag högre och högre upp i bilden. Så. Vi gör rejält med färg och så vill vi ta det här. Så, ska bara in emellan lite här. Lite där. Och penseldrag som ligger åt det här hållet.
de lägger sig ner. Och himlen ska ju bara kännas som den ligger längst bort. Så. Och så blandar vi till den där. Så där. Och blandar jag min himmelsfärg. Och så ska jag se för säkerhets skull till det så att den blir jätteljus allra längst bort. Så. Så tar vi lite ljus in emellan där. Så. Och så jämnar jag till den lite. Så där. Där har jag min himmel. Jag målar över dem där. Så och så och så, så. Och ju högre upp jag kommer, ju mörkare blir det. Så. När jag ska göra mina moln i det här så vill jag ju då ha en grå färg istället. Och jag har inte plockat fram mig någon svart för jag kommer inte behöva någon svart. Men ska jag göra en grå så kan jag ta och göra en svart först. Blått och brunt tillsammans blir en svart färg. Så gör jag den ljusare. Och så får jag då en grå ton som jag kan lägga på undersidan här på det här molnet. Jag får ta samma gråa ton, lägger på undersidan här borta. Sen vill jag ju att toppen ska vara ljusare. Där så, upp. Gör så där. Så. Så, så dustar jag till det lite. Färgen torkar inte riktigt med en gång. Och så vill jag då ha en riktig ljuseffekt ovanpå här. Att det är riktigt ljust här uppe på. Så topparna på det här. Toppen här uppe på. Så att det riktigt lyser i molnen. Så, så. Och så lite på svansen här borta. Och så kan jag jämna till det där lite så där. Så. Sen i bakgrunden riktigt långt bort så försvinner de flesta färgerna så jag kan köra ganska mörkt här borta. Så jag gör mig min svarta färg. Eller ja, alltså bara tecknar upp min stad där. Jag kör i grått nu. Jag lägger kyrkan där. Så något, ett och annat hus här. Så. Sen så vill jag ha lite grönaktigt och behöva lite gult i den, då kan jag köra de här träden som står längst bort här borta. Så. Här finns någon buskage kanske. Så, så. Jag bara lägga in fler hus. Så, där, så, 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 så. Ja. Då har jag min stad där borta, alla längst bort. Sen kommer marken att funka på samma sätt. Ju närmare horisonten, ju längre bort, ju blekare färgen. Så då kan man ju tänka sig att man blandar sig i en grön färg. För enkelhetens skull, jag tar gult, lägger lite i mitten där, tar lite blått på den så ser ni att oj, titta, jag får en grön ton. Nu vill jag vara ljusast längst bort. Så då kan jag blanda ganska mycket vitt i min färg här. Så att jag blir riktigt ljus. Och så jobbar jag åt samma håll där. Så, jag målar över mina träd, jag struntar i dem just nu. Jag ska lägga tillbaka dem så småningom, det var så litet det där. Så, jag håller mig riktigt ljus här borta. Så där. Så. Och ju närmare mig jag kommer nu, ju mer ton vill jag ha. Jag vill ha den mörkare, färggladare. Där har jag en mycket grönare färg. Eller ja, lite grönare i alla fall. Då jobbar jag hela tiden liksom på längden så här, för då blir det väldigt platt måleri. Och så ökar jag mängden färg, gör färgen mörkare och färggladare. Så betydligt mera kulör om man säger så. Så kan jag jobba häråt. Det här kallas för ett ljusperspektiv, att saker som är nära dig får rejält med färg. Men ju längre bort de kommer, ju mer förlorar de sin färg. Tänk på penseldrag, man kan lägga dem så här, ska visa på skillnaden sen när vi ska göra träd och sånt. Så, jag gör färgen mörkare ändå. Jobbar mig häråt. Mer färg i penseln. Så där. Då kan man liksom få den här effekten av att, oj vad det är långt hit bort. Så. Färgen mörkare. Så där.
så... samma sak på vägen. Om jag ska göra en brun ton, det blir en grusväg. Eller man skulle lika gärna kunna göra den grå. Mindre färg längst in, det kan den vara riktigt ljus. Men när jag kommer närmare här så vill jag ha betydligt mera färg på den. Så. Och kan ta lite blått i den också för att få den riktigt mörk här framme. För att få den här rejäla effekten av att den försvinner in i bilden. Bara ta lite här och bara lägga in lite färg här. Så, och så kan jag avsluta med att göra den jätteljus där borta. För då är det precis som att vägen försvinner in där. Om jag nu börjar, nu ligger nästan alla mina penseldrag ligger ner här. Det skulle man kunna göra på den här också, att man liksom jobbade så här istället för att liksom få den som man vill ha den. I det här nu så kan jag börja ställa penseldrag åt andra hållet. Som till exempel mina träd som jag nu så fiffigt har målat över. De kan jag ju ställa tillbaka då, men vi ställer träd där istället. Så. Och så vill jag ha någon typ av lövväg så jag blandar mig någon grönaktig ton. För det är ganska tråkigt. Vi kan lika gärna köra något som är lite orange. Vi byter pensel. Vi kör något orangeaktigt istället. Det är höst. Så. Och så börjar jag med mitt lövverk på detta. Och nu är det ju en fördel liksom, om inte alla penseldrag ligger ner. Utan nu kan jag måla ovanpå det här. Så. Så där. Och nu får man då bestämma sig varifrån kommer ljuset. Det känns i min bild som att ljuset kommer härifrån. Och då kan man öka på det genom att göra det här målet riktigt vitt uppe på den kanten där. Samma sak att ljuset träffar den här där. Så. Jag kan gå in på mina hus. Min kyrka till exempel och göra den ljus på ena sidan där. Det här taket skulle kunna träffas av ljuset. Det skulle kunna träffas av ljuset. Här kommer det lite ljus också. Så. Känns det som ljuset kommer därifrån. Och då kan jag göra den sidan ljusast. Kan blanda lite vitt i färgen. Och så kör jag den här sidan. Här så kommer ljuset. Det är min ljusa sida på trädet. Så. Och så för varje träd jag ställer längre in här så kommer det att bli mindre. Det kan hamna ett där. Och så får jag då köra upp min orangea färg. I samma typ av träd säger vi så att det blir ungefär samma färger i det. Så ställer jag det där. Och så vill jag då ha en ljus sida på det också. Och då får jag det så där. Så har vi en ljus sida på det och på det. Och så bara för att visa som exempel så ställer jag ett träd på andra sidan. Jag ställer ett träd där någonstans. Det blir då halvstort. En ljus sida. Där. Nu ska det vara sådär mitt emellan stort. Så gör vi den mörkare sidan. Här borta. Ljus från ena hållet. Där. Så. I det här nu så ska jag jobba lite med skuggor också. Jag har tänkt på ljuset, varifrån ljuset kommer. Så kan jag lägga en skugga på marken. Då gör jag med en mörkare grön färg än den som ligger där. Och så kan jag lägga ut den. Den blev nästan blå. Det kanske inte var så dumt. Lägger ut den så. Ligger en skugga från den. Ligger en skugga från det där trädet. Ja. Och så kan jag också i mitt gräs visa att, liksom att gräset, man kan ställa det upp. Man kan jobba lite så här. Så att i framkant, men det behöver man inte göra längre in i bilden, men bara lite grann sådär så att det... Ja. Och då har vi ett ljusperspektiv, att vi går från mörk färg till ljusfärg. Från mörk färg till ljusfärg, allt är ljusast vid horisonten. Vi har bestämt oss för att ljuset kommer därifrån. Vi har ljus på topparna på molnen. Vi har ljus på den här sidan, vi har ljus på den sidan. Det ligger en skugga där. Det ligger ljus här, det ligger skuggor från de här träden. Och så lite pricken över dit så man kan få till det där snyggt. Så vore det jättefräckt att ha en skugga som ligger över vägen så där. Lite granna. Så.